Shalom, shalom, shalom. Betesav Xavier Amlach, kemay tsani'kum. Shalom Guds församling, Guds frid till er. Ana hakum Salahaddin, space kartor rumelna lodma hauna semi. Det är er broder Saladin med er broder Sam som översätter. Lomma zvelet aqal zvelet sama'at bil program knakafelina. Och idag kommer vi få ta del av programmet Det bästa ordet för den bästa dagen. Lomma alat isran kiltani. Idag är den 22. Okej, lomma nkafolo qal ba'amlach mamahar bitbab amlach emalalsaka adili. Och dagens ord det är att bli lärd av Gud för dig att leva i Guds vishet. መጽሐፍ ቅዱስ ምሳሌ ምዕራፍ 2:6 Ordspråksboken kapitel 2 vers 6. እግዚአብሔር ጥበብ ይህብሞ ፍልጠትን ምስተውዓለን ካብ አፍየን ዝወፃ. Ty det är Herren som ger vishet, från hans mun kommer kunskap och förstånd. ሪኹም ኣሕዋት እግዚአብሔር ጥበብ ይህብ ኢሉ መጽሐፍ ቅዱስ. Guds ord säger att Herren ger vishet. ግን ቀፂሉ ከዓ ምስተውዓል ከዓ ካብ አፍይ ዝወፅ እዩ. Och direkt efter står det förstånd kommer från hans mun. بخاله الزراربا ናይ ኣምላኽ ጥበብ ኣብ ህይወትካ እንተደኣ ክትርኢ ትደለኹምካ. Så med andra ord, om du vill se Guds vishet i ditt liv, እቲ ካብ ኣፍ ኣምላኽ ድወፅእ ቃል ክትቅበሎ ኣለካ. då behöver du ta emot det ord som kommer från Guds mun. ምክንያቱ ናይ ኣምላኽ ጥበብ ናይ ኣምላኽ ቃል እዩ. Det är för att Guds vishet det är Guds ord. ስለዚ ናይ እግዚአብሔር ቃል ኣብ ህይወትካ ብድበዝሐልካ መጠን ናይ ኣምላኽ ጥበብ ኣብ ህይወትካ ክበዝሐልካ ይጅምር. Så med det mått Guds ord börjar öka i ditt liv, med det mått visheten kommer börja öka i ditt liv. ንህይወትካ ናይ ሰብ ጥበብ ወፂኻ ኣብ ናይ ኣምላኽ ጥበብ ኮንካ ክትሪኣ ትደሊ እንትኾንካ. Om du vill se ditt liv utanför människovishet, utan från Guds vishet, ናይ ግድን ናይ እግዚአብሔር ቃል ኣብ ህይወትካ ዕድል ክትበለካ. då behöver du verkligen ge utrymme för Guds ord i ditt liv. ስለዚ መጽሐፍ ቅዱስ ምሳሌ ምዕራፍ 2 Därför i Ordspråksboken kapitel 2 ካብ 1 ክሳብ 2 från vers 1 till vers 2. ወደየ እዝንኻ ናብ ጥበብ ምእንቲ ኸቐልብ ልብኻ እውን ናብ ምስትውዓል ምእንቲ ክደንን ኢልካስ ንቓላተይ እንተተቐበልካዮ ለትእዛዛተይ ከዓ መሳኻ እንተኣርነብካዮ. Det står så här: min son, om du tar emot mina ord och gömmer mina bud inom dig, så att du låter ditt öra ta vara på vishet och böjer ditt hjärta till klokheten. ይሲ ንቓላተይ እንተተቐበልካዮ. Det står om du tar emot mina ord ንትእዛዛተይ ከዓ መሳኻ እንተኣርነብካዮ. och om du gömmer mina bud inom dig. ዋይ ምክንያቱ መታን ንናይ ኣምላኽ ጥበብን ንናይ ኣምላኽ ምስትውዓልን ኣብ ህይወትካ ክትረኽቦ. Och det är för att du ska finna ditt liv i Guds vishet. بخاله الزراربا انت دا نقالو تقبلكايو لطلوب تقبلو لها ማለት እዩ. Så med andra ord, om du tar emot hans ord, då betyder det att du tar emot hans vishet. ናይ እግዚአብሔር ቃል ናይ እግዚአብሔር ናይ ጥበብ ብርሃን ኣብ ህይወትካ ይወፅእ. Då börjar Guds vishet och Guds ljus och visheten börja öka i ditt liv. ኣዝኻ ጥበበኛ ክትኮነ ትጅምር. Då börjar du bli väldigt vis. እቲ ኣብዚ ምድሪ ዩኒቨርሲቲ ተማሂርካ ከተምፅኦ ዘይትኽእል ዓይነት ዊስደም ከተምፅእ ትጅምር. Du börjar ta emot vishet som inte kan komma av att du pluggar universitet här på världen. ይሲ ኣብ በዓል ዩኒቨርሲቲ ኸይድካ ተማሂርካ ተምፅኦም ፍልጠት ጊኖስስ ይልበሃል እሱ. Det kunskap du går hämta genom att utbilda dig i universitet, det kallas gynesus. ብናይ እግዚአብሔር ቃል ብምግላጽ ቃሉ ትረኽቦ ፍልጠት ግን በዓል ንሱ ጊኖስኮ ይልበሃል. Men det ord som du får från Guds ord, det kallas gnesko. መንፈስ ቅዱስ ብርሃን ክበካ ይጅምር ናይ ቃሉ. Då börjar den heliga ande ge dig förståndelse. ንህይወት ኣብ ናይ እግዚአብሔር ዊዝደም ኮንካ ክትሪኣ ትጅምር. Då börjar du se livet från Guds vishet. ሽዑ ዘገርም ዓይነት ውፅኢት ሪዛልት ኣብ ህይወትካ ይርአ. Då kommer du börja få se väldigt underbara resultat av det. ዊዝደም ብጣዕሚ ኢምፖርታንት እዩ. Vishet är jätteviktig. ቤት ብጥበብ እያ ትህነፅ. Ett hem grundas av vishet. ብምስትውዓልካ እያ ትጸንዕ. Och genom förståelse den står fast. which means ህይወትካ ራእይኻ ዕላማኻ ኣብ ላይፍ ብጥበብን ብምስትውዓልን ኢኻ ተምፅኦ. Så din vision, din dröm, allt du har i ditt liv kommer i befästning av vishet. ስለዚ ጥበብ አውራ ነገርያ አጥሪያ ይደል መጽሐፍ ቅዱስ. Så Guds ord säger vishet är väldigt viktigt, så ta vara på den. ኢየሱስ ጎይታዬ በኸመይ ኢኻ ግን ተጥሪያ? Men hur förvaltar du visheten? ብናይ እግዚአብሔር ቃል. Genom Guds ord. መጽሐፍ ቅዱስ ምሳሌ 16:16 I Ordspråksboken kapitel 16, vers 16. ካብ ምጥራይ ወርቂ ክንደይ ኮን ምጥራይ ጥበብ ይበልጽ ካብ ምጥራይ ብሩርሲ ምጥራይ ምስትውዓል ክንደይ ኮን ይኸብር. Det står så här: att vinna vishet är långt bättre än guld. Att vinna insikt är mer värt än silver.
يسي كاب ورقة تريوسي متراي متباب يبلدس. Så det står att samla på vishet är mycket bättre än att samla på guld. مخنيات ورقة خبت كاليك اللي تباب دبكا. Och det är för att det guld inte kan ge dig, det kan visheten ge dig. أبيوت بتباب كتقصاصرهم تخيل بورقة بغنزل كتقصاصرهم ما يخيل. Så det du kan kontrollera i livet genom vishet, du kan inte kontrollera det genom guld. ورقة خان غنزل كان حلمها أي شبت أكاني. Guld och pengar kan inte göra så att du får tag på din dröm och vision. Wisdom من أي شبت أكاني. Men visheten gör att du kan uppnå dem. اسكم ساي كم زبرو. Så säg med mig, كريستوس ناتي تبابيو. Kristus är min vishet. أنا أبتباب أملاخي زمالالس. Jag vandrar i Guds vishet. كل زجبرو بتباب المستوعب زجبرو. Allt jag gör i förståelse och i vishet. مخنياتو أملاخي تبابو هيبنيو. Det är för att min Herre har gett mig sin كل vishet. جزء أبتباب يزركب. Alltid befinner jag mig i vishet. آمين. Amen.